Bråk kring kungen i Falun, tumult och irritation när reportrarna stoppades. Det utbröt ett bråk kring kungen under skidtävlingarna i Falun och en grupp reportrar stoppades från att göra sitt jobb. Det var ingen skräll att kungen dök upp på världscupstävlingarna i Falun i helgen. Vår regent älskar skidåkning, både som åskådare och utövare, med sig hade han en annan idrottsälskare av rang, prins Carl Philip. Men när kungen satt och njöt av solen och idrotten inträffade en kontrovers. Enligt uppgifter till Svensk Dam blev en grupp reportrar stoppade från att fota kungen där han satt på VIP-läktaren. Funktionärerna som sa nej refererade till nya direktiv från hovet. Irriterad stämning utbröt. När Svensk Dam talar med Johan Tegel, biträdande informationschef, dementerar han dock att hovet ska ha legat bakom fotoförbudet. Det är inget som har kommunicerats från hovet. Jag ber att få hänvisa till arrangören, säger Johan. Skidförbundet måste varit en arrangörsmiss. Lotte Jernberg, kommunikatör på Svenska Skidförbundet, tror att incidenten uppstod på grund av ett missförstånd. Det måste ha varit en arrangörsmiss. Det stod ideella funktionärer där och de hade förstått det som att hovet hade kommit med ett sådant direktiv. Men jag tyckte också att det lät konstigt, säger Lotte. Kungen verkade inte alls vara på något medieskytt humör, tvärtom. Han gjorde en glad och gemytlig intervju med Viaplays utsände reporter Ludvig Svan, mitt under tävlingarna. Det är jättetrevligt här. Strålande väder och fin stämning bland publiken. Jag är lite okoncentrerad, jag står så att jag ser åkarna, så man måste kolla hur det står till, säger kungen till Viaplay.